Yes, vi har landat i Tilted Towers. Ett favoritställe för mig och för många andra. För att ja, det finns mycket folk här. Man kan fightas mycket. Det finns mycket bra loot. Det är något som ja, jag gillar att göra helt enkelt. Och ja, en Scar, eller vad säger jag? En Scar, en M4. Helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Hör ingen i närheten utav mig. Jag älskar de här lastpallarna för man får så jävla mycket trä ifrån dem. Man får så fruktansvärt mycket trä ifrån dem. Medkit, nice att ha, nice att ha. Alltså jag försöker alltid ha typ i alla fall minst en heal på mig. Åh, till, nice. Mer lastpallar till folket. Du, till kista. Wow. Oh my god, och där nere var en kille också. Chill. Alltså, potion och en scar. Helt okej start, helt okej start. Så har vi en sniper också. Det här ska man inte underskatta. Det här ser bra ut. Det ser bra ut, grabbar. Kom igen nu. Finns det någon här ute som vill bli dödad, kanske? Nej. Nej, fanns ingen där ute som vill bli dödad. Ja, helt okej. Första game för dagen. Jag hatar att det kommer ut mer så här lila och guldiga items. Det finns mindre scars och sånt där. Det blir mer pistoler och miniguns och skit. Och här är någon. Jag tror att han är ovanför mig. Han hoppar runt här ute. Där är han. Where you gonna go, son? Where you gonna go? Jag hade egentligen tänkt att spara den här potionen, men smartare att dricka den nu faktiskt. Oh, aha, han vill inte fightas. Oh shit, där står han rätt bra faktiskt. Fuck me. There we go. Oh, han hade också en scar. Den tar vi upp bara för att ingen annan ska få ta den i princip. Herregud. Två scars! Jag brukar nöja mig med en, men två är aldrig fel. Double pump skulle vi kunna skaffa oss, men fan, vi vill inte ge bort den här scaren alltså. Ja, vi kör på double pump. Vi gör det. Han lutat här, tror jag. Ja. Ett litet tält där inne. Är det Mio som sitter där inne och kampar? Inte fullt möjligt. Så att det har byggts upp i där i tornet. En kista i alla fall. En kista. Ja, men skojar du med mig? Va? En till? Det är ett skämt ju. Det är ett skämt. Det är fan inte utan Scar sen Gustav Vasa var kung för fan. Så 3-1 game. What the fuck? What the fuck? Oh, ja. Det fan vad sjukt det ser ut där nere. Tre scars. Oh my god. Ja. Oh. Mindre än hälften kvar i gamet i alla fall. Men tre scars. Ja, känns bra. Känns bra det här. Vi trummar på. Jag har inte jättemycket skott dock. Jag har 15 skott att ladda om med. Nej, 15, 45. Och sen såklart fulla scars. Oh, nu kommer någon här. Där har vi honom. Och vi kan bara spraya skott för vi har många skott. Dali! Oh, en lila volt. Nice. Inga fler scars dock. Jag hade hoppats på lite fler scars. Men. Vi får nöja oss med det vi har helt enkelt. Det är helt sjukt ju. Bara lila och två medkits. Skönt att ha lite heal i alla fall. Om man skulle behöva. Sitter vi och kampar. Lyssnar. Är det någon här? Kom då! Helt okej med material. 300 trä i alla fall. Så att jag kan ta mig någonstans. Men vi uppskattar ju alltid lite mer. Kan ta lite sten här också. Kan vi göra. Stämmer. Mm.
Det är sjukt. Det är sjukt. Det är sick. Inga steps omkring mig. Det är typ första gången jag spelar med ljud. Jag typ stannar och lyssnar efter ljud hela tiden, i princip. Mer trä. 30 trä. Ja, ni. Cirkeln ser helt okej ut. Jag gillar att röra mig i utkanten. Det kan ju komma några bakifrån här nu, så jag är lite smått rädd för det. Ingen som kommer här borta. Jag hade förväntat mig att någon skulle komma där. En minut kvar till cirkeln stängs. Lite huvudvärk har man också. Ja, blev lite mycket bira igår helt enkelt. Ska vi se. Nu börjar jag röra mig mot områden som jag känner till rätt bra. Alltså runt Dusty här, har jag varit många gånger. Så att de här områdena gillar jag. Här syns jag inte alls. Vad snygg man är med sin Black Knight här. Kom igen. Skott. Rakt ner här. Jag ser honom där. Onödigt att dra ett sniperskott där. Hopp, hopp, hopp. Det är två stycken där. Tre! Vilken jävla klatsch! Och här kommer jag och kommer döda den sista. Jag dog två utav dem. Surprise, motherfucker! There we go. Dale! Har vi haft fler scars här nu då? Oh! En fjärde skar. Vi skiter i healen, vi ska ha fler skars. En potion. Teabaggar rampen här lite också. Ja, fyra skars och en lila bolt. Inte helt illa, men fler skars. Nej, en lila pistol, fan då. Ja, jag kan ju lägga en hel del fire med mina scars. Behöver inte ladda om direkt. Det här är sjukt. Fyra scars. Alltså vad är det som händer? Vad är det som händer? Fyra scars. Ja, alltså jag får aldrig några scars. Men är det inte en sån fruktansvärt skön känsla? Det är lite som att få typ det man vill ha i julklapp. När man öppnar en kista och så ser man en scar ligga där. Helt sjukt alltså. Kom igen. Fortfarande bra områden här. 23 kvar i gamet. Om jag dör här nu, fattar hur chockade de blir över att se min loot. Undrar om de blir besvikna eller glada. Har de en skar så blir de nog rätt besvikna. Ingen guldskar dock, utan bara lila. Ett helt jävla lila inventory. Har vi någon nere i tunneln? Någon i busken? Nej. Kom igen. Jag är lite trött här nu. Helt jävla seger av oss. Oh, hopp, oh, hopp, oh, hopp. Helt jävla död jag. Lite sten skulle jag dock vilja ha här. Skulle kunna vara bra att ha. Men det här var sockerbaks-hype. Sockerbaks-hype! Lally! Dally don dally. 100-100, alltså i HP. Känns som att det borde komma lite folk här snart. Ja. En potion. Inte lootat här, eller? Borde komma folk här nere nu. 18 kvar.
Fuck. Tror jag skulle ha honom. Kom då. Två HS, alltså 140 HP. Fan då! Irriterande. Vad fan tog han vägen då? Arjan, någonstans här bakom. Ser du någon gömmer sig här, tror jag. Oh shit, där är han ju! Fuck. Herregud, vad rädd jag blev. Såg honom inte, han var ju fan svart. Satt i ett mörkt hörn. Och kampa. Mm. Han kampade lite. Kom igen, drick den där potionen snabbt nu. Jag vill ha kvar min skar. Åh, shit, shit, shit. Fuck alltså. Shit, vad alla ska ha mycket kyl hela tiden. Okej, okay, jag har rätt mycket kyl också, men vad fan tog jag vägen nu då? Ah! Retreat. Oh fuck. Men hur kan jag bara träffa... Oh, där är han. Kom igen nu då. Ischö dig. Builder, builder, builder. Ah, fuck, så är det min sniper. Ah, shit! Va? Men skojar du? Oh my god. Hela min shield borta. Jag förstår inte ens hur det där kunde göra damage. Tog han vägen då? Där, oh han är in fight, han är in fight. Stick upp huvudet då. Stick up. There you go. Visa dig. Ej! Sitta hoppa. Ja då! Tu! Två stycken som späckar mig nu. Oh shit! Det här HS var viktigt där. Inga fler scars. Men 6 kills. Ja, ett HS där och jag hade varit död. Nej, min sniper. Spring. Campfire, den vill vi ha. Kom igen. Skete medkittet nu, vi ska ha scars. 10 kvar, sockerbox high. Dali, dali, dali. Bygger upp mig lite här nu i kanten, alltså. 9 kvar. Vi är nere i tomatoområdet. Det är här jag har mina grejer. Ta en liten campfire. Fina grejer. Fina, fina grejer. Åtta kvar. Har vi någon här? Oh, shit. Någon ville döda mig. Ah, skjuter en crossbow mot mig. Ah, där sitter han ju. Ah, lite för högt. Oh, fuck. Shit, shit, shit. Kom igen, kan man sätta en till campfire här? Nej, klart man inte kan.
dog han där borta då, tror. Där huggs det någonting, någon springer ner i tomato. Men vem var det som sköt mig? Härifrån. Vad fan, 1000 skott nästan. Sjuk kvar. Sitter han där i busken eller? Ja. Sitter han där? Där är han ju. Ja men snälla någon. Ja men skojar du. Två HP. Två HP. Där dog någon i alla fall. Sex kvar. Åh, oh shit. Vad rädd jag blev. Herregud. Det är viktigare att få upp lite HP här nu, känner jag. Kommer jag igen i min position? Ah, okej. Okay. Ah, ja. Får väl duga. Så länge ni inte får se mig automatiskt. Oh my god. Åh! Oh. Det här är lite risky, men... Skjuts ner i skogen. Åh! Oh, sitter det någon där? Nej. Oh! En våning till. Jag vill akta mig för den här snubben bara, det är det. Jag tror inte han kan skjuta mig, så sitter där nere ändå. Nu verkar vara i fight ändå, så... Okej, okay, det här är svårt. Prickskjuta sidorna. Oh, fuck! Ser ju ingenting. Han satt där alltså. Det är så svårt att se Black Knight så här i mörkret. Jag vill ju bara ner det där så han tar lite falling damage. Så träffar inte ett enda skott. Träffa bara egen jävla ram. Kom igen då. Cirkeln kommer i och för sig börja krympa för honom. Han kanske har dragit därifrån. Fem kvar. Ja men snälla, hallå. Kan inte något skott träffa. Det här är ju löjligt. Och så kommer RPG:n från den här snubben igen. Ja men dö då. Så bolt, guldbolt i bröstet. Jag har ingen HP, det är det. Han är skadad i alla fall. Kommer han, nej, han måste springa ut tror jag. Och så sitter han i busken där. En nice double kill. Ja, men vad fan, inte igen. Och så ramlar allting, såklart. Tre kvar, han sitter ju där bakom någonstans. Bara lite rädd alltså, för jag dör ju på typ ett skott. Har en scar så dör jag på ett skott. Då. Ja men allvarligt talat, hur mycket shield hade han på sig? Ja, oh, vad kul med builders. 200 HP igen, alltså det är helt sjukt. En kvar. Ingen HP, det är det jag är rädd för. Hade han någon skada där borta, tror jag. Fullt möjligt.
Vi går och kollar. Jag är inte rädd för den här sista killen. Campfire. Medkit. Åh, en scar! Fem scars! Woohoo! Om han hade bara skjutit ett skott på mig så hade jag dött. Det visste inte han om. Får medda upp lite där, tror jag. Fan kan han vara då? Ser de bakom någon sten någonstans? Oh fuck. Här är mitt fort liksom. Ah shit, här är jag. Wow! Dale! Victory Royale! Dale, dale, dale! Vi vinner det där gamet, fan vad nice med fem skott. Jag hade inga explosives, inga heals, ingenting på mig, men jag vinner ändå. Jag hade frame sniper under den mesta tiden av gamet. Men, bra game, bra game. Hur som helst, tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Grymt kul game faktiskt att titta på, tror jag. 10 kills ändå till slut. Så ni får det så bra till nästa video. Ha det bra, tjena.